Jag har ju som sagt jobbat som journalist i 10 år i New York och London. Väldigt nyligen börjat här. Det här är en ny roll också i Lunds universitet. Det kanske är relevant att det är rätt nytt det här med att ha någon som enbart jobbar med internationell media. Vi har pratat om tredje uppgiften mycket och så. Det är ju framförallt en nationell skyldighet man har vad gäller skattepengar och så vidare. Så då kan man lite undra varför ska vi ha någon som håller på bara med internationell media? Så jag tänkte först bara nämna några anledningar som jag hör av forskare och sådär. Mattias kan säkert något att tillägga till den här listan. Utöver och tredje uppgiften. Ens forskarkarriär är ju internationell. Man har sina peers runt om i världen. Att synas i media gör ju att man syns i resten av världen. Det är ju relevant för ens forskarkarriär på olika sätt. Vi kom in lite på att få forskningsmedel här med Mattias. Det är också ett internationellt sätt. Visst, man kan få pengar inom Sverige, man kan få EU-pengar, man kan få pengar i ett globalt perspektiv. Och synlighet kan vara bra på det sättet. Vad gäller universiteten så givetvis, det kan handla om rekrytering av fler toppforskare, doktorander, studenter. All synlighet av vår forskning i media kan på något sätt bidra till det. Ranking, en annan grej som kanske inte forskare oroar sig för lika mycket som universitetsledningen och så vidare, men det hjälper ju givetvis att bli citerad och synas i media. Och sen givetvis kan ju internationell synlighet leda till nationell synlighet. Det märker man ju ibland att en nyhet går bra internationellt och så feedar den tillbaks in i Sverige. Så det är några av de anledningarna jag hör och har märkt under den korta tid jag har varit här. Det finns säkert mer som ni forskare har. Och sen det här med genomslag i internationell media. Folk frågar ofta så där, vad är skillnaden mellan nationell och internationell media och hur får man genomslag? Och det är ju en väldigt komplex och stor fråga som inte går jag kan svara på bara så där. Så jag tänkte bara ta lite exempel, några konkreta exempel som jag under året som kanske illustrerar vad som funkar, vad som inte funkar. Ja, vilken typ av nyheter fungerar bäst? Det man först kan säga väl att givetvis är konkurrensen väldigt annorlunda globalt. Man säger att det finns 17 000 erkända universitet i världen. Så sen finns det ju givetvis fler journalister i världen, fler tidningar, fler webbsidor, fler tv-kanaler och så vidare. Men det finns ju liksom vissa fält där det kanske är svårare. Jag tar exemplet medicinsk forskning för en sak jag ofta märker är att här i Lund är vi starka på de här stora cancer, diabetes, Alzheimers. De nyheterna kan gå väldigt bra i Sverige från Lund. Men jättemånga toppuniversitet i världen är också duktiga på cancer, diabetes, Alzheimers. Så man får titta först och främst på sitt fält, startfält lite grann också. Det kommer jättemånga pressmeddelanden varje dag, det har jag märkt som journalist att internationellt som kan vara det här är genombrottet för cancer, det här är genombrottet för så att det finns ju inte samma bias att om något kommer från Lunds universitet, vårt varumärke i Sverige är ju starkt. Jaha, det här måste vara något viktigt, det kommer från Lund, vi har inte det internationellt. Så man får först och främst kanske titta på sitt startfält som forskare och se och förstå att det kanske ser lite annorlunda ut. Och då kanske på det sättet fundera på hur man kan nå ut. Ett sätt att nå ut samtidigt då är ju att det finns ju en mer aktiv och större fackpress. Man kan ju mer dela på mainstream media och fackpress internationellt än vad man kan i Sverige på något sätt. Jag tog exemplet nanopartiklar som TT nämnde, som de sa nej till. Så det var ju bra att jag tog samma exempel. Det var ju ett sånt här i förra veckan som inte syntes lite lokalt här i Skåne kanske, men internationell fackpress så snurrade det ju på väldigt bra. Dels för att det fanns då några webbsidor och tidningar som håller på med nanoteknologi och så fanns det de som håller på med cancer. Alltså det fanns två ämnen det här kunde fida in i. Och att ha så mycket specialiserad fackpress är något vi bara kan drömma om i Sverige. Så bägge de var intresserade av den här nyheten. Och den snurrade på bra i bägge.
Så där fanns ju liksom, trots att den kanske inte var den här stora mainstreamnyheten som TT eller Reuters internationellt plockade upp, så fanns det jättemånga outlets internationellt där den kunde snurra på. Och märkte det också, social medier, internationell fackpress är rätt duktiga på Twitter till exempel. När man twittrar ut nationella kontot så är de väldigt aktiva där. Så det är både goda nyheter och dåliga nyheter för en viss sorts forskning, att man kan vända sig till en väldigt stor, och det är ju en väldigt viktig, för många forskare, att nå ut i fackpress kan vara minst lika viktigt som att nå ut i mainstream media. Vad gäller då mainstream media, så givetvis kan det vara så att man vill nå ut regionalt, eller att man tror att en viss nyhet går bra i ett visst land för att det är mer relevant där och så vidare. Men det jag skulle vilja säga är att oftast räcker det ju att vissa av de större spelarna, till exempel nyhetsbyråerna då, plockar upp någonting och så får det någon slags trickle-down-effekt ut i världen. Det exemplet jag tog här var vår spenatnyhet, som det var bara AFP, den franska nyhetsbyrån, men de skriver även på engelska, som plockade upp den. Vi såg dem på nästan alla språk, tänkbara språk. Och det här är då en AFP byline från en tidning i Singapore, tror jag. Så att vill man ut i mainstream media, så ofta räcker det att komma ut till någon av de större. Vad är knepen? Något vi gör här på LU nu är ju att vi har börjat jobba väldigt mycket med video. Jag har videobakgrund, tv-bakgrund själv. Och det är ju ofta så att Sydnytt, men även ja, svensk tv-media eller webb-tv i stort, har möjlighet att komma hit från Malmö och göra en story och filma själv. Det kan inte internationell media. Och det vi har märkt är att när vi gör färdiga videoreportage, så plockar internationell media upp det direkt. Det exemplet här jag tagit är när NBC News bäddade in. Det var en, jag vet inte, vissa kanske har sett den här. Den var väldigt mycket svensk media också. Arkeologer som hittade då en utgrävning på Öland, en Swedish Pompeii. Det var en massaker och det blev fruset i stunden. Det var ett mysterium lite, vad hände här på Öland? Givetvis så kunde ju inte NBC kanske resa till Öland och göra det här reportaget. Men de bäddade in LUs video direkt. Och som ni ser, den är uppe i 245 000 page views nu. Så det är ju ett trick. Alltså vad gäller webb-tv internationellt, jag vet inte om det funkar på samma sätt i Sverige, men så sitter ju folk och letar efter content. De vill ha, det finns inte resurser, det är samma internationellt som nationellt, att journalister har inte tid att göra alla stories själv med video, och webb-tv är liksom, det finns inte samma resurser som vanlig tv. Och då är det väldigt enkelt att bädda in ett reportage så här. Och jag tror de är villiga att göra det också, just det här för att universitet har en viss ställning och en viss legitimitet. De kanske inte skulle ta en video direkt från ett företag. Det skulle kännas lite för reklamigt kanske. Så det är ett av knepen vi har använt. Och det är också, förlåt, det kanske är en story som inte hade varit speciellt rolig att göra utan video. För vad hade varit för roligt med att ha ett svenskt Pompeji på Öland? Vad säger det en internationell publik, utan att man får se utgrävningen, miljön? Så video har ju också den makten att transportera en till, och i vårt fall då Sverige. Det kanske blir extra viktigt internationellt, för att annars blir det lite för abstrakt. Hur når man ut? Ja, det här med att hitta en internationell nyhetsvinkel på något. Vi pratar om att hitta nyhetsvinkel inom Sverige, så det är väl egentligen bara samma sak, att följa med i samhällsdebatter eller samhällsfrågor internationellt och se hur ens forskning kan fida in i det. Det här exemplet var ett motorlab på LTH. De håller på med lastbilsmotorer, och det kanske är intressant för en viss publik, men man tänker sådär, jaha, hur ska vi få ut det här då?
Och de håller på med en unik typ av motor som ska använda väldigt lite bensin och så vidare. Det är en dieselmotor som använder bensin och sådär. Då precis den veckan, och ni ser det här på, jag tror det här var MSNs sida, att vi gjorde en video och ett pressmeddelande där vi nämnde, den veckan så kom president Obama ut och sa att vi måste få mindre utsläpp från the trucking industry. De har fått vara oreglerade alldeles för länge. Han gjorde ett stort uttalande och så. Och då la vi in det i pressmeddelandet, la in det i videon. Forskningen var ju densamma. Och det var ju inget sådär, vi har publicerat det här resultatet idag. Och den här motorn hade ju funnits. Men det fanns en internationellt relevant nyhetsvinkel. Och givetvis det här gick ju mycket bättre än det hade gjort utan det. Så det är väl helt enkelt samma princip som att hitta en nyhetsvinkel i Sverige, men att man tillämpar det internationellt. I det här fallet var det i USA då. Ibland är det inte en nyhetsvinkel, det behöver inte ha hänt något. President Obama kanske inte har sagt något just i veckan, men det kan vara ett internationellt allmän intresse. Det kom en studie från en kulturgeograf här, även på LTH, där den hade jämfört Stockholm och Köpenhamn, hur de fungerade som cykelstäder. I Sverige fick den här storyn mer vinkeln, oj vad uselt Stockholm är som cykelstad jämfört med Köpenhamn. För det var, studien var ju en jämförande studie. Det vi gjorde när vi skickade ut internationellt var att ha titeln What Global Cities Can Learn from Copenhagen. Vi fokuserade på att Köpenhamn, den hade kommit fram till varför Köpenhamn var en sån bra cykelstad. Och vad kan världen lära sig av det? För det här jämförelsen Stockholm, Köpenhamn liksom blev för lokal och för irrelevant. Och här är en kanadensisk sajt som har plockat upp video och pressmeddelande. While cities around Canada struggle, så kan vi då titta till Köpenhamn. Så det var en kanadensisk sajt som då tänkte, vad kan vi lära oss av Köpenhamn? Så det var ett sätt att ta, och pressmeddelandet gick ju bra både i Sverige och internationellt, men det var en liten annan vinkling. Så det var ett allmänintresse. Det här är ju någonting, ett pågående problem i storstäder runt om i världen, att folk vill cykla, de kan inte, trafiken är inte upplagd för det. Vad har Köpenhamn gjort? Men Stockholmsjämförelsen la vi åt sidan då. Så det var bara en enkel liten tweakning. Så då, ja, det var helt enkelt man hittade allmänintresse där. Ett annat trick då, vi var inne lite på det här, jag minns inte vem som sa det här med att hitta större teman, och ja, Vetenskapsradion sa det här, vi vill inte alltid bara publicera den senaste studien utan vill hitta större teman och sådär. Och så tänker vi lite också, hur kan man synliggöra forskning och forskningsgrupper utan att de precis har publicerat något, för det kan ju vara intressant ändå. Ett väldigt tydligt exempel som gick väldigt bra var Rudolf. Vi har upptäckt att det fanns en forskningsgrupp via LU som forskar kring varför däggdjur, eller ja, det är främst varför hundar har kalla nosar. Hur fungerar deras nosar? Det är liksom väldigt specialiserad grundforskning, men väldigt, väldigt sådär intressant och roligt. Jaha. Och den var väldigt ny, den här forskningsgruppen, och de skulle titta på varför är det så att hundars nosar fungerar annorlunda än andra däggdjur. Men de hade inte publicerat något och det var väldigt långt i framtiden tills de skulle göra det. Men, så det kanske inte räcker med att säga då, nu studerar man vid LU varför hundars nosar. Jaha, men då vill man ju veta varför. Då fick jag idén att vi närmade oss jul. De använde värmekameror i sin forskning. De tittar på då hur nosarna fungerar i olika, så man kan se vad som är varmt och kallt med värmekamerorna. Då frågar vi forskaren, har ni jobbat med renar? Vi hade lite sådär tagit några bilder och men är det någonting, kan vi skaffa fram videos? Vi åkte och tog värmekameran till Skånes djurpark och filmade renarna. Det här är redan, för något år sedan har en studie från ett amerikanskt universitet visat varför renars nosar fungerar som de gör och varför renars nosar faktiskt kan bli lite röda, precis som i Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Så vi lånade den forskningen lite och sa, som vi redan vet från och citerade givetvis den här forskningen, så kan ju renars nosar bli röda av den här anledningen. Och vi gick igenom det vetenskapliga, men då fanns givetvis då video på där man kunde se
med varmröd kamera, och det var precis innan jul. Så vi kunde lyfta den här forskningsgruppen och då nämna givetvis, och nu är det en forskningsgrupp vid Lunds universitet som studerar hundars nosar och varför är de annorlunda än renarna och sådär. Men givetvis det som gick otroligt bra var ju det här med Rudolph the Red-Nosed Reindeer-kopplingen. Sverige och renar, det är alltid poppis. Så det blev ett sätt att lyfta den forskargruppen och de uppskattade det väldigt mycket från dem. Det var rätt nytt det här projektet och de ville väl söka forskningsmedel och sådär. Så att det var ett sätt för dem att bli synliggjorda för någonting som där de inte än hade publicerat. Så ibland måste man vara kreativ och hitta infallsvinklar som faller utanför. Nu har vi publicerat, nu vill vi ha ett pressmeddelande, nu vill vi att folk skriver om den här studien. Oj, funkar inte den här nu? Ska vi se här. Jag tror jag hade en kvar. Är du? Vi ska se här. Ja. Jag börjar närma mig slut. Ja. Ja, det här med teman. Bara för att säga en sista grej om det. Vi hade forskning om nordisk kost. Vi hade ett pressmeddelande som gick rätt bra. Som handlade om att man får lägre kolesterol av nordisk kost. Sen hade vi ett annat om lingon. Det kanske ni såg att lingon är bra för viktnedgång och diabetes och allt möjligt. Den gick också väldigt bra. Det var två olika forskargrupper. Då tänkte vi sådär att vi kanske ska göra något större tema. Intervjua bägge de här forskarna eller några olika forskare. Är nordisk kost nyttigt? Finns det någonting där att lära sig? Tyvärr var det så att en av forskarna där tyckte att jag har inte publicerat. Nu är det ett halvår sedan jag publicerade det där med kolesterolen. Så det finns fortfarande en ovilja att vara med genom mer. Att jag vill bara prata med pressen när jag har publicerat. Vilket jag tror, och som vi har hört idag, inte riktigt. Jag tror precis som i Sverige att för att nå ut internationellt måste man bädda in forskning nu för tiden i ett större sammanhang. Inte bara den senaste studien. Det jag har tagit med de där två sista punkterna. Det jag tror vi är sämst på vad gäller internationell media och svensk universitet är att nå ut som expert. Och det har vi pratat väldigt mycket om nu. De svenska journalisterna ringer ju och vill hitta experter. Men det är inte så att internationella journalister ringer till Lund och säger har ni någon expert på X? Om det inte är Mattias som är världskändis. Så där finns det nog ett arbete att göra för att där måste man nog vara aktiv själv och försöka få ut sina experter eller bygga upp en relation med journalister så att de kommer till en och säger har ni någon expert? För det är inte något självklart givetvis. Och debattartiklar är något som har kommit upp nu på sistone också. Varför skulle inte en av våra forskare kunna skriva en op-ed på ett internationellt relevant ämne? Men de två tog jag med bara som, de har vi inte alls jobbat med och de är vi inte så där bra på än. Men som tankepunkter lite grann att där finns mer arbete att göra. Vi är nog bäst på att få ut den här traditionella forskningen än så länge från Sverige internationellt. Men varför inte? Vi har ju forskning i världsklass. Så, nu har jag pratat på det länge, så då, det var några snabba exempel på vad...